Hej, trevligt att vara här i Ölkassen och tack för att ni är här och lyssnar. Ja, ABBA har precis kommit ut med ny musik, men det är inte det som jag tänkte tala om, som sagt. Det var ganska exakt 3 år sedan nu som en svensk flicka tog fram ett pappplakat, satte sig på cykeln, trampade iväg till parlamentet och inledde en strejk för klimatet. Och därmed tror jag man kan säga att Greta Thunberg startade en folkrörelse för klimatet och som ännu pågår. Klimatfrågorna berör oss alla, borde engagera oss alla. Men det är ju ni ungdomar som har tagit täten i den här frågan. Det är ni som lägger om livsstil, det är ni som kanske drar ner på resandet. Det är ni som kanske minskar köttätandet och söker er till utbildningar som handlar om miljö och klimat. Det är kort sagt ni som driver de här frågorna. Klimatrörelsen har blivit en ungdomsrörelse och det är säkert till viss del en Greta-effekt. Men det beror också på, som vissa forskare menar, att unga känner sig politiskt desillusionerade. Och därmed så söker man sig till de rörelser som man tycker representerar de frågor som man brinner för. Man skulle kunna tro att det här kanske gör er apatiska och desillusionerade. Men det har faktiskt varit precis tvärtom. Och det är ni som driver klimatfrågorna. Samma forskare framhåller också att vi människor, vi tenderar att vara mer idealistiska när vi är unga, mer pragmatiska när vi är gamla, och då kanske vi inte längre är så engagerade i de frågor som vi brinner för. Vi kanske bara, vad gäller vårt politiska engagemang, går och röstar och inte mycket mer än så. Och också klimatrörelsens kommunikationsform når fram till er unga, naturligtvis via sociala medier, inte minst. Och att klimatrörelsen är en ungdomsrörelse, det är förstås inte ett problem i sig. Men det kan inte bara vara en ungdomsrörelse. Och här vilar ansvaret på oss vuxna, förstås. Och klimatfrågan kan inte bara hanteras på gator och torg, utan den måste också in i de demokratiska institutionerna i parlamentet. Och medborgare inte känner sig representerade i de frågor som man brinner för och som man är engagerad för, då har vi inte bara ett klimatproblem, utan vi har också ett demokratiskt problem. I en ny rapport som FNs klimatpanel nyligen presenterade så visade det sig att försämringarna av klimatet kanske till och med går snabbare än vad vi tidigare har trott. Och vi har ju själv i media under sommaren kunnat följa översvämningarna i Tyskland, bränderna i Grekland, rekordtemperaturerna kring Medelhavet. Och vi förstår alla att hantera klimatfrågan är akut. Det kan vara lätt att misströsta, men det kan vi inte, det ska vi inte. Alla måste engagera sig för att nå klimatmålen. Och vuxna måste lära sig att lyssna. Och ett mycket bra exempel på det är också valet här 2019 som faktiskt blev ett klimatval tack vare att många av ni unga drev på i frågan. Och det händer ju också saker inom politiken. Danmark har ambitiösa klimatmål, det har Sverige också. 2005 och före ska vi bli världens första fossilfria land, är vårt mål. Tack. Och nästa år så är det 50 år sedan som vi arrangerade den första FN-konferensen för miljö och klimat i Stockholm. Det var 1972. Och nu nästa år är det 50 år sedan och då ska vi arrangera en ny klimatkonferens i Stockholm. Och regeringen har bjudit in en rad olika ungdomsorganisationer för att prata med organisationerna. Vilka frågor är de viktigaste som ni vill att vi driver under klimatkonferensen? Vi måste driva klimatfrågorna framåt, inte vuxna och unga var för sig isär utan tillsammans. Det är vad både klimatet och demokratin kräver av oss. Tack för att ni lyssnade.
Woo!